Uppgift nummer 10, lös ekvationssystemen med algebraisk metod. Börjar med A. Det finns två sätt ni kan räkna den här. Antingen ni vill göra det med additionsmetoden eller substitutionsmetoden. När man vet när ska man använda dem beror på hur mycket träning du har gjort. Men tipset är att om ni hittar en av variablerna som är bara ett y eller ett x, det är lika bra att använda substitutionsmetoden. Så om jag kallar den här för 1 och det här för 2, och så använd ettan då, använd ettan. Så har jag y subtraherat 2x är lika med 5. Och där är jag både led med 2x. Och där är... Så har jag y är lika med 5 plus 2x. Så skriver jag 3 där. När jag är klart med den så använder jag 2. Jag kan inte använda båda. Eller samma ekvation. 2 gånger i rad. Det kan jag inte. Substituera i värde från trean då. Så har vi 2i minus x är lika med 4. Okej, så har vi 2 multiplicerat med i värde från trean är 5 plus 2x minus 4 är lika med, nej, minus x, förlåt, minus x är det, är lika med 4. Multiplicera in 2, 1, så har vi 10, är där med 4x, och så den, multiplicera med den, minus x är lika med 4. Minus 10 båda led, minus 10, så har jag, och sen förenklar jag detta. Så har jag 3x är lika med negativ 6. Dividerar jag båda led med 3. Så x är lika med negativ 2. Så har jag svaret här då. X är lika med negativ 2. Så använd 3 direkt. Det är den som är bra. Alltså man kan använda 3 nu. Så har jag y för att räkna i. Så 5 multiplicerar addera med 2x. Så har vi 5 addera med 2 multiplicerar med negativ 2. Så har vi 5 subtraherar med addera med negativ 4. Så har vi 1. Alltså y är lika med 1. Så lösningen är x är lika med negativ 2, y är lika med 1. B är lite svårare. Så har vi därför det C-nivå där. Vi har ju produkter där, faktorer, menade jag. Så om ni kan multiplicera in den så har vi xy. Och sen har vi negativ 2x. Och sen addera med 4y. Subtraher med 8. Är lika med, här då, igen, xy. Addera med 4x. Och sen subtraherar med 5y. Subtraherar med 20. Där. Om vi subtraherar båda led med xy. Minus xy där. Vet vi att den här är 0. Den där är 0. Och då har vi. Samlar vi. Minus 4x. Plus 5i. Plus 20. Så. Minus 4x. Plus 5i. Plus 20. Så den där är 0. Den där är 0. Den där är 0. Så har vi 9i. Subtraherar med 6x. Jag vill inte ha negativ direkt där. Plus 12. Är lika med 0. Det här är min första ekvation. Den andra ekvationen som ni ser här nu kanske.
om vi adderar båda led med nästa tre båda led med 2x. Adderar med y. Adderar med 2. Så 2x. Adderar med 2. Adderar med y. Så har vi 7y. Minus 3x. Minus 4 är lika med 0. Så det är vår ekvation 2. Som ni ser nu, jag kunde använda additionsmetoden här. Varför det? Därför jag har ingen, som jag har sagt i A, jag har ingen x och y som har bara ett som är koefficient då. Här har jag jättemånga. Mm. Om jag skulle dividera den här med negativ 3 då, så får jag negativ 3i. Nej, det går inte. Jag vill inte göra det. Det var svårare än som jag har tänkt innan. Om jag skulle kunna multiplicera den här i tvåan då med positiv 2 istället. En negativ 2. Så. Så har jag 9i minus 6x. Adderar med 12 är lika med 0. Varför gör jag det? Därför jag vill bli av med x. För att bli av med x så jag måste ha negativ 6 och positiv 6. Och negativ 14i plus 6x så ser ni där redan. Och sen negativ är positiv 8 är lika med 0. Och det har vi här nu då. Vad blir den här? 5i. Den här är 0. Negativ 5i plus 20 är lika med 0. Så tar vi båda led med 20. Så har vi negativ 5i är lika med negativ 20. Dividerar vi båda led med negativ 5. Negativ 5 där. Så har vi i. Jag skulle skriva här nu. X och i. I är 4. Nu vet vi redan vad det är i. Så kan vi räkna också med x då. Ni kan använda antingen 1 eller 2. Ni får bestämma. Men för att ni ser, så använder jag kanske 1 då. Så 9 i. Så tar vi 6x. Adderar med 12 är lika med 0. 9 multiplicerar med 4. Så tar vi 6x. Adderar med 12 är lika med 0. Den här är 36. Så tar vi 6x. Adderar med 12 är lika med 0. Så tar vi negativ. Adderar vi båda led med 6x. Det är lättare. Så den här är 0. Så 36 plus 12 är 48. Det är lika med 6x. Dividerar vi med 6. X är lika med. Vad blir det? Det är 8. Så x är lika med